Agardi slår den inte. Här kommer en Diony och får Kajsen avgöra. Och Jarre i mål. Ja. Med 115 års tradition i ryggen står IF Elfsborg inför ett nytt decennium. Vi vet vilka vi är, vad vi står för och hur vi vill att framtiden ska se ut. IF Elfsborg ska vara en förening för alla. IF Elfsborg samlar människor med olika bakgrund, långt utanför Borås gränser. Vi skapar engagemang och stolthet. Vi får människor att växa på och utanför planen. Nu tar vi nästa steg. Men att gå ifrån ord till handling kräver både mod och resurser. En historisk dag för Elfsborg. Som ung spelare i vår region ska drömmen om att vinna SM-guld med IF Elfsborg kunna leva både för flickor och pojkar. Var med på resan när vi tar nästa steg. Vi tillsammans.